Hej allihopa! Nu är jag tillbaka igen och idag ska jag prata om månadens tomma produkter. Och som ni redan vet så är det ju lite sent den här månaden, men jag har ju förklarat varför i videon där jag pratar om mina skönhetsfavoriter den här månaden. Så jag hoppas att det inte gör någonting och att ni tycker om videon ändå. I alla fall så kör vi igång direkt. Jag har en Macadamia Natural Oil Moisturizing Rinse, alltså ett shampoo från Macadamia. Sen så har jag en produkt som, det är inte helt slut, men det är i princip slut. Det är pyttelite kvar i botten bara. Men i alla fall, det är min Mario Badescu Facial Spray och den här har jag pratat om innan i typ favoritvideos och liknande. Det är ett ansiktsspray som jag tycker funkar jättebra. Jag tror det är lite kvar. Väldigt härligt spray. Och det fixerar make-upen och jag tycker verkligen den funkar bra till det. Och den känns väldigt härlig på huden också. Och jag fick till och med in lite i munnen och det smakar inte illa heller, så det är positivt. Men i alla fall, jag tyckte om den här jättemycket och jag skulle faktiskt kunna tänka mig att köpa den här i full storlek. Jag vet faktiskt inte vad den kostar, men jag har gillat den väldigt mycket. Just nu har jag en massa andra ansiktsspray och jag har fler som jag har velat testa länge. Så jag kommer nog inte springa ut och köpa den här heller, men jag har verkligen tyckt om den. Och jag kan som sagt tänka mig att köpa den igen. Sen så har jag en handkräm och det är Handfood från Soap & Glory. Och den här är som ni ser verkligen tömd, att jag verkligen suttit och tryckt ut det sista. För jag tyckte jättemycket om den här handkrämen. Den luktar jättegott, den var mjukgörande, men den sjönk ändå in snabbt i huden. Så jag tycker det är riktigt tråkigt att den här är slut. Det kändes som den tog slut ganska fort. Men jag tror också det var för att den är ganska rinnig i konsistensen, vilket gör att när man trycker ut så är det lätt att det kommer för mycket. Och så sitter man där med lite välkladdiga händer ett tag. Men det är ju mitt eget fel. Så den var liksom lite lätt att överdosera, vilket gjorde att den också tog slut lite för fort. Men jag är jättesugen på att köpa den här i full storlek och en till liten storlek som jag kan ha i min väska. Jag kommer inte göra det på direkten däremot, för jag har en annan handkräm och jag känner inte för att lägga jättemycket pengar på handkräm. I och för sig så är de här inte jättedyra och speciellt inte, alltså om man jämför så är de inte dyra, men jag känner inte att jag har råd att lägga de pengarna just nu ändå. Men i alla fall, jag kommer helt klart köpa den här igen. Jag förstår varför alla gillar dem så mycket, de är jätteunderbar handkräm. Nästa produkt är en deo från Nivea och det är Pure and Sensitive. Ser ut så här. Och det här är min favorit deo. Jag har inga direkta problem med svettningar, så jag är inte så, alltså jag har aldrig haft några direkta problem med det, så jag är inte så bra på att säga ifall man liksom håller sig torr extra länge med den här eller någonting, för det är liksom ingenting som jag har tänkt på eftersom jag inte har några problem med det. Men däremot så gillar jag just att den är för känslig hy, för ingen parfym eller alkohol eller något sånt i. Och den har funkat jättebra, så jag har redan köpt en ny. Så ja, jag tycker om den. Sen har jag en make-up-rengöring. Och det känns som jag har pratat om den här innan, för jag hade två stycken och den andra har tagit slut nu. Men jag är inte helt säker, för säkerhets skull så pratar jag lite om den också. Det är i alla fall Nivea Visage Gentle Waterproof Eye Makeup Remover. Ser ut så här. Och den här är en krämig remover som inte torkade ut ögonen, vilket har varit väldigt bra för mig eftersom jag har haft väldigt torra ögon. Den funkar helt okej, den kan inte ta bort det allra värsta, eller då får man liksom jobba lite extra mycket, men till vardagssmink och liksom när man inte har jättemycket så funkar den väldigt bra, så den är helt okej. Jag kommer säkert köpa den igen, för jag brukar köpa den här ibland, ja lite så. Så helt okej. Sen så har jag ett hårspray och det här är
Goldwell Big Finish Volume Hairspray. Jag fick den här i en special glossybox. Jag tror den hette typ Mode boxen. Det var i alla fall, jag fann att det var den första specialboxen de släppte i alla fall. Och som det har tagit ett tag för mig att ta slut på den här, men jag använder inte hårspray så ofta, så det är därför. Men det var jättebra, så det fick håret att hålla och liksom det funkar bra. Jag har ingen aning om vad det kostar. Men eftersom jag inte använder hårspray så ofta kommer jag nog inte köpa den igen. För jag har för mig att det är lite dyrare och liksom jag behöver inte så dyra hårsprayer som jag inte använder det så ofta. Nästa produkt är Isadora High Performance All Day Foundation med SPF 12. Och den här har jag haft jättelänge och nu är den slut. Ni kanske har sett mig prata om den här innan. Jag har för mig att jag pratade om den i min foundation-rutin. Den här foundationen är alldeles för mörk för mig, vilket är anledningen till att det har tagit så lång tid att ta slut på den. Men det är en jättebra foundation tycker jag. Den täcker bra och men jag gillar den här foundationen och jag tycker det är synd att det inte finns en ljusare färg, för det här har jag för mig är den ljusaste. Jag har Diamond Beige. Men den är för mörk och för gul för min hudton helt enkelt. Nästa produkt som har tagit slut är Maria Nila Swedish Therapy Oil. Som kom i en glossy box för ett tag sedan, jag minns inte exakt vilken. Det jag kan säga om den här är att den luktar helt underbart. Det är den mest väldoftande håroljan jag har haft i alla fall. Och jag tyckte den funkade bra. Jag är inte lika imponerad över den här som jag är över, eller fortfarande över min från Kerastase eller vad det heter. Men den funkade väldigt bra. Den kändes jättehärlig i håret. Alltså när man precis tog i det i håret så kändes den superhärlig. Men jag tyckte helt enkelt inte att resultatet blev lika bra som det blev med min från Kerastase. Så jag kommer nog fortsätta köra med den. Men en jättetrevlig hårolja, luktade underbart och kändes väldigt härlig på håret som sagt. Och sen den sista produkten som jag tagit slut på är ett sånt här litet parfymprov. Och det är Viva La Juicy från Juicy Couture. Och den här har jag haft sen typ förra, eller sen i somras. Och anledningen till att det har tagit så lång tid att ta slut på den är för att jag använde den jättemycket när jag precis hade fått den. Och sen så insåg jag att jag inte ville ta slut på den för jag tyckte om den så himla mycket. Men sen så kände jag att liksom jag kan inte gå med typ för att alltså vara typ så mycket kvar liksom. Jag kände att jag kan inte gå och ha ett parfymprov som jag inte använder när det ändå är så lite kvar. Men med det sagt så förstår ni nog redan att jag älskar den här doften. Och jag vill jättegärna ha den här parfymen i full storlek. Jag har den på min vill ha-lista på bloggen. Jag älskar den här doften. Men jag gillar inte att köpa parfymer själv för det är så jädra dyrt. Men vi får se. Kanske får det i födelsedagspresent om jag önskar mig. Eller så, om jag skulle jättegärna vilja ha den här i full storlek. För jag tycker den luktar så himla gott. Men det var alla produkter som jag tagit slut på den här månaden. Och jag hoppas att ni gillade videon och gör ni det för ni ge tummarna upp. Och kommentera om ni har några tankar kring videon eller har några frågor eller så. Och prenumerera ifall ni inte har gjort det än och vill se flera av mina videos. Så får ni ha det så jättebra och så hörs vi nästa gång. Hej då allihopa!